Nu ska vi prata om explosiva varor. Det har funnits i 3 månader nu en amnesti. Om man har explosiva varor, handgranater och sånt där som är illegala, får man lämna in dem och utan att riskera straff. Ja, och målet är naturligtvis att minska tillgången av sprängmedel i kriminella gäng. Anneli Adqvist är på plats i Göteborg. Hur mycket har man fått in under den här perioden? Ja, jag befinner mig mitt ute i skogen en bit utanför Göteborg där polisen har sin hemliga gömma av sprängmedel. Varför hemlig, Lars? Hemlig. Den är ju skyddad och vi vill inte att busarna ska ha tillgång eller veta var den finns någonstans. Nej, ni vill inte bli av med det helt enkelt. Nej, det är naturligtvis. Ja. Så är det. Du, vad är det ni har fått in nu då under de här 3 månaderna? Ja, vi har fått in väldigt mycket, både krut och dynamit, militära detaljer, ammunition, fyrverkeripjäser. Så det är en hel del kan man säga. Vi har tömt det förrådet flera gånger nu under den här perioden för det har blivit överfullt. Sammanlagt i Sverige, hur mycket har man fått in? Det handlar om ton med ammunition, dynamit, militära detaljer och så att säga. Vilka är det som lämnar in saker? I princip är det ju allmänheten. Syftet var ju egentligen politiska, att kriminella gäng och så vidare skulle lämna in handgranater. Och jag tycker det var väldigt fint syfte av politikerna att ta det beslutet. Men det är allmänheten och killar då förmodligen som gjort lumpen och tagit hem lite som minnes saker. Men just det här med att en av målsättningarna var att de kriminella gängen skulle lämna ifrån sig saker. Det har gått sig så där med det. När det gäller handgranater exempelvis så har ni bara fått in 11 stycken fram till 1 januari. Vad säger du om detta? Ja, för det första så är det preliminära resultat. Så NOA då uppe i Stockholm får göra en utvärdering då var vi hamnade. Men det är ju skralt naturligtvis på den fronten som jag sa. Men nu har vi fått in mycket andra farliga detaljer som en sidovinst så att säga här. Syftet var gott i alla fall, sa du? Ja, det tycker jag. Det politiska beslutet är riktigt i det här fallet och man har gjort ett försök. Men vi har idag på oss också, eller hur? Ja, fram till klockan 24 och då uppmanar jag föräldrar till ofta unga killar som har de här handgranaterna utanför skapsområdet att ring till oss. Ni får en chans till det fram till 24 och lämna in de här farliga utrustningarna och så vidare. Mm. Ja, fram till 24 i natt alltså. Så sitter ni på någon handgranat, bengal eller pyrotekniska grejer hemma så är det bara att höra av sig till polisen. Ja, utan att skämta bort detta ämne så vill vi nog inte sitta på en handgranat. Nej, det vore obehagligt. Tack Anneli som rapporterar ifrån en hemlig plats i Göteborg alltså. Ja. Explosiv amnesti.